Så, då har vi gäst idag igen. Mycket trevligt. John, välkommen. Tackar, tackar. Från Telia. Eller Eller hur? hur? Vad gör du på Telia förresten? Ja, jag jobbar i ett gäng arkitekter som sitter och syr ihop lösningarna och de blir lite mer komplexa, både svenska och internationella. Och har väl någon bakgrund i att jobba med de sakerna som har med Teams att göra på något sätt. Antingen med video eller med telefoni. Och du är en prylnörd, precis som jag själv. Ja, ja. Vi snackade lite om att göra någonting och du hade ett bra tema faktiskt. Jag gillar det här temat vi ska prata om och det är ett tema som jag tror att många hårdvaruleverantörer kanske helst inte vill prata om alltid. Det är nämligen något som heter GEMO. Och vad betyder det? Ja, det är en förkortning för good enough move on. Precis. Ja. Vad kan man inte kompromissa med och vad kan man göra för att uppnå en bra basnivå? Och då blir det en blandning av tips på produkter och tips på vad man faktiskt inte kan kompromissa med, som sagt. Jag har valt ut tre saker och du har valt ut tre saker. Vad ska vi börja i ändan vad man inte kan kompromissa med? Har du ett sånt? Och jag har ett område så här, där måste man, inte att man måste köpa världens bästa lösning, men här måste det faktiskt hålla hög kvalitet. Och det är mikrofonen. Det går inte att kompromissa. Om du har ett dåligt ljud så gör det en så dålig upplevelse för de andra som är med på mötet. Faktiskt är ljudet viktigare än bild. Vilket man kanske, även i de här moderna YouTube- och TikTok-tiderna, jag kan tänka att det inte är så. Men det är faktiskt ännu viktigare ljudet är OK. Det är fler som avslutar mötet eller klickar bort om ljudet inte är okej. Många bara kan tänka att ja, men det är bara för att vara god mot andra. Liksom, det är de andra som får någonting ut av det. Men det är faktiskt fler som har gjort lite studier som visar att du vinner också på dig själv. Du kommer att verka mer kompetent. Alltså, jag har behov av all hjälp jag kan få för att verka mer kompetent. Just det. Du kommer att framstå som mer trevlig. Man lyssnar mer på ditt budskap. Och om man säger, har man spenderat kanske många timmar på att förbereda sin presentation och hur ska vi göra det här? Så det är ju trist om man förstör det halvt om halvt för sig själv med att slänga på en lite sämre mikrofon. Precis. Okej, ska jag ta någonting då? Apropå ljudet då. Det är så att det finns ju olika typer av ljuddevicer. Det finns ju headset, konferenshögtalare och faktiskt även personliga kameror som tar upp ljud på ett bra sätt. Jag ville nämna Epos Vision 1. Och där vill jag också bara säga att vi gjorde ett test nyligen och jämförde mikrofonupptagningen på dem. Och är du i en hemmamiljö som är lugn och tyst och du har mycket ljudabsorberande ytor som soffa, kuddar, gardiner, matta och så vidare. Låter fantastiskt bra måste jag säga. Epos Vision 1 är en personlig kamera med en 4K-upplösning och Och det är definitivt mer än good enough att jag använder den när jag är hemma. Men sitter jag i mitt kontorsrum där jag har kala ytor, då studsar ljudet runt och det låter som att jag sitter i en burk. Så det är viktigt att tänka på. Är det i rätt miljö så skulle jag säga att den produkten är absolut good enough. Har vi något mer som man inte... Jag som är bad guy idag, vad man inte kan Ja, kompromissa. precis. Exakt. Jo, man kan väl säga att för att kunna kompromissa på ett annat område så är det en sak som man måste ha på en hyfsat bra nivå. Och det är belysningen. Du gjorde ju en fantastisk film nyligen där du jämförde alla möjliga webbkameror i olika prisklasser i olika förhållanden. Och jag tyckte det som var gemensamt var att alla presterade väldigt bra om man hade bra belysning. Sen kämpar de olika mycket om man har dålig belysning. Och det finns ju aspekt man kan där tur hemma om man har sitt skrivbord precis framför ett fönster och man liksom kan med gardiner justera ljuset allt efter belysningen. Och så. Men här, särskilt på vintern, så kan det ju de här tidiga sena möten så blir det ju ganska mörkt. Så då måste man ha hjälp annat än solen då. Så då kan man ju fundera lite grann på, nu tar jag en väldigt liten modell bara för att illustrera. Men det kan vara bra att investera i belysning. De jag har själva, hemma själv, de är kanske 10 gånger större än den här. Så
om möjligt så ska man använda någonting som man också kan justera färgtemperaturen. För dagsljus ligger på någonting som heter 5500 Kelvin ungefär. Mm. Och så är det bra att ha en belysning som lyser på dig ungefär samma färg. Mm. Sen när man börjar att ta sina lampor hemma eller lite varmeljus eller vad man har, så kommer man en helt annan, mer röd färgtemperatur. Mm. Och på vissa av de här lamporna kan man justera. Nu vet jag om ni ser det här. Det blir en lite annan färg. Mm. Och då matchar man mot de andra lamporna i huset. Mm. Så på det enkla sättet har ett par av de här lamporna bäst. Minst en lite större modell än den här. Och placera den gärna i en vinkel ovanför huvudet som lyser ner här. Mm. Och vill man göra det ännu bättre så har man även ljus från andra sidan. Mm. Och det hjälper särskilt om man har glasögon. För så reflekteras inte in, in i kameran och får de här konstiga reflektioner då. Mm. Du får mer ut av att köpa en webbkamera till 1000 kronor och bra belysning än att köpa en webbkamera för 2000 och inte ha någon bra belysning. Självklart är det skillnad på modeller och så. Mm. Men som en tumregel, spendera lite på belysningen. Och måste du offra lite på webbkamerabudgeten så är det absolut värt det. Totalt blir bättre. Ja, jag håller med dig. Det är verkligen så. Det finns ingen webbkamera i världen som kan kompensera för dåligt ljus. Tvärtom så kan bra ljus kompensera för en dålig kamera. Så det där är faktiskt väldigt bra tips. En sån där skulle man ju alltid ha med sig faktiskt. Hemma kan man ju justera och fixa så man sitter bra eller bättre i alla fall. Mm. Men om man är på resande fot på hotellet till exempel, i klockrent och en sån. Ja, det är förvånansvärt billiga grejer egentligen. Men det kostar inte super mycket att få till en hyfsad bra belysning. Ja. Vad betalar du för den där? En 100-lapp. Ja, bra. Mm. Okej, okay, då ska jag ta min andra blir det va? Nu har vi pratat en del om individuella förutsättningar. Nu kommer jag in på något som jag pratade om tidigare, Comfdels takmontage. Det fick ju du se precis här utanför. Se och höra, väldigt imponerande. Mm. Det har vi installerat i våran öppna soffmiljö kan man säga. Och Comfdels takmonterade 800, Comfdel 800. De kan man ju sätta tre stycken sammankopplade och då tar de en ganska stor yta. Så om du har en stor yta som ett mindre auditorium eller vad det nu kan vara, kanske upp till 40-50 kvadratmeter, kan du faktiskt fylla den ytan med ljud och ljudupptagning samtidigt. Och givetvis kamera. Och det är inte den bästa lösningen du kan hitta på marknaden. Det är inte Pro-AV-utrustning för 200-300 000. Men det är en väldigt bra lösning. Den är definitivt good enough. Mer än så faktiskt. Så den vill jag slå ett stenhårt slag för. Faktiskt. Mm. Om jag får komplettera lite grann det. Så en sak man kanske inte tänker så mycket på. Det är att när du får upp mikrofonen upp i loftet. Så allt det här tangentbord prasslar med papper och sådana grejer. Det tar sig inte upp alls på samma sätt som har du mikrofonen så nära. De här sladdarna som man ibland råga och riva i och så. Ja. Det problemet försvinner också helt. Så hållbarheten av en sån lösning är ju bra mycket bättre. Ja, tekniken syns inte, finns inte, men den är där. Väldigt bra lösning. Mm. Ja, har du en tredje grej då? Ja, jag kanske vill ta en grej där man får kompromissa. Mm. Spännande. Så inte bara the bad guy. Mm. Och det är ju ditt eget ljud. Mm. Det du lyssnar på själv. Så gillar du att lyssna i högtalare eller gillar du att lyssna i kanske inte världens bästa hörlurar, men de passar dig bra för att de inte förstör din frisyr eller du har det då hemma, då är det helt okej, så länge du använder en bra mikrofon. Mm. Det kan vara ett problem på mobilen och surfplattor där man är tvungen att välja samma enhet för högtalare och mikrofon. Men både på PC och Mac så kan du ju, om du till exempel kör Teams, så kan du ju säga att jag vill använda mikrofonen för den här enheten och jag vill använda högtalaren för den här enheten. Och så kan du ta din favorithörlyd av vad än de är och använda dem för ditt eget ljud. Och så kan du ta en bra konferenstelefon eller använda den inbyggda mikrofon i kameran om den är bra. Och så får du på totalen ett väldigt bra ljud, trots att du använder ett konsumentljud för dig själv. Mm, mm. Det är oftast enbart någonting som funkar i hemmamiljö, så det ersätter inte behovet av ett bra headset. Men det kan ju vara bra och omväxlande för öronen och kunna byta och så. Mm. Och man kanske har glömt headsetet på jobbet eller något annat. Så. Mm.
Så länge du är bekväm med det du hör själv så behöver du inte gå mer bananas än det. Nej, men det är ett bra, faktiskt ett jättebra tips. Jag tror att det är många som inte tänker på det, att du faktiskt kan välja olika enheter för ljudupptagning och för ljudet du hör. Bra tips. Okej, sista då. Är något som jag själv inte säljer. Det känns nästan lite retro på ett sätt. En sån här tv-stativ på hjul. Det skulle man kanske kunna återkoppla till det jag pratade om precis med Comfortal 800. Men man har flera miljöer där man vill kanske kunna koppla upp en grupp med människor. Men man har inte budget eller tid eller vad det nu kan vara att göra fasta installationer i de här miljöerna. Så varför inte ha ett riktigt schysst, smidigt, rullande stativ. Där du har tv och du har en bänkskiva eller en skiva för att ställa laptopen. Du kan sätta en videobar på eller vad det nu kan vara. Så du har en mobil installation som du kan ta till olika miljöer. Det tror jag vi kommer se mer av och jag har inte sett speciellt mycket av det konstigt nog än. Men det kanske kommer. Mm. Och som du var inne på också när vi pratade om just att det finns lite olika vertikaler som sjukvård, skola. Det är ju väldigt applicerbart i väldigt många sammanhang, tycker jag. Jag har haft en del av sådana dialoger med sjukhus kring att det inte alltid det är enkelt att flytta patienten till videokameran. Det kanske är bättre och mer hälsosamt att flytta kameran till patienten som de kan ligga kvar där allt efter vad som är, de håller på med just nu. Okej, då har vi gått igenom allt. Se om vi lyckas summera eller knyta ihop säcken här på något sätt. Vad var dina viktigaste som du hade med dig summerat? Det var att du kan inte kompromissa med mikrofonljudet. Du saboterar inte bara för de andra, du saboterar för dig själv. Bra. Säkerställ att du har bra belysning. Alla kameror mår väldigt bra av det. Yes. Och sen om du ska fuska lite, fuska med det du lyssnar på själv. För det påverkar ingen annan. Svinbra. Och jag hade ju då Epos Vision 1 som ett exempel och tips för dig som sitter hemma i en tyst, bra miljö för ljudupptagning som en 2-i-1 device. Comfortal 800 takmontage för en väldigt bra good enough lösning i stora ytor. Och slutligen ett rullstativ för tv och video och ljud som du kan dra fram i behov. Vi kanske får anledning att återkomma till ännu fler grejer, kanske framförallt fler ämnen framöver. Jag hoppas det. Ja, det var jättekul att vara här. Det var jättekul att vara här. Tack. Tack.